Vad fuck är det? Just det. Oh. I halvtid har bortalaget Östersund passat på att göra ett byte. Utgår nummer 99, Dino Stamovic, och ersätts av nummer 18, Sebastian Töver. Vad händer? Ja, jag vet att det hörs bra. Jag har inte det.
Jag vet inte om det är så.
Jag har inte ens fått någon.
Oskar, så var det din jag kommer veta vem det är. Ingen har sagt minuter gör Östersund sitt andra byte för dagen. Du får nummer 7, Nebio Perry, och ersätts av nummer 21, Simon Kroh. Kroh!
Hey!
I den 17 matchminuten är dags för IFK Östersunds andra byte. Utgår nummer 21, Taha Abdiali, och ersätts av nummer 2, Kalle Inde. Östersund sitt sista byte för dagen. Utgår nummer 9, Francis Baptiste, och ersätts av nummer 8, Jamie Hopcat. Jag
Det är jävla roligt när vi hade avtankt på kompis. Vi skulle ha snackat, snackat så här.
i den 79 matchminuten. Slutbyte även för IFK Stocksund. Utgår nummer 11, Fabian Boström. Och ersätts av nummer 6, Micke Tesha. Come on!
Ja, så
Det är två divisioner ska vara två. Ja. Ni vann ju för fan vad man har. Man blir Charlie Polka.